Välkomna till Svenska kyrkans monter och Se människan scenen. Vårt nästa samtal kommer att bli mellan Ann-Louise Eriksson och Kerstin Norborg. Varsågoda. Tack. Tack ska du ha. Också jag säger välkommen till dig, Kerstin. Tack. Det ska bli roligt att få prata om din nya bok, Marie-Louise. Mm. Förhållandet mellan fiktion och verklighet är ju ett ständigt återkommande tema i kulturdebatten, så att säga. Hur det är med det där, hur sant det är när man skriver om någon. Och du har ju utan tvekan skrivit om en verklig person, Marie-Louise Hill. Men du är också väldigt tydlig på att du skriver i efterordet att det finns centrala delar i den här boken. Där vet du verkligen inte så mycket om hennes liv, så att säga. Så det, du är helt tydlig på att det är också väldigt mycket fiktion. Men också säger du att det du spinner runt är foton som du har haft tillgång till, brev, och så hennes handstil. Mm-hmm. Vad är det du ser i Marie-Louise handstil som får dig att kreera en hel roman? Ja, alltså det var väldigt konkret, var det faktiskt så att det nästan var den handstilen som på allvar satte igång det här romanskrivandet. Det var några ungdomsbrev jag läste på universitetsbiblioteket i Lund, som har mycket av släkten Hills samlingar. Och det var förstås också vad hon skrev om, men jag tror att det var lika mycket handstilen. Det var en slags ivighet. Det var sättet att skriva och inte ett utropstecken utan tre utropstecken. Och något av det lite förbjudna och lockande i det för mig. Därför att jag tycker att det fanns en sån här ungdomlig iver som jag kände igen från min egen gymnasietid, när man trodde sig om allt. Och sen hur jag några år senare såg på det med ett litet löje. Och det var något i den där ivigheten som jag såg i hennes sätt att skriva. Det var snabbt och det var mycket och det var bråttom. Och det var mycket... Hon vågade använda stororden på något sätt. Och det grep tag i mig. Jag tänker också, det är något så fysiskt och kroppsligt med handstil. Och det kroppsliga har en väldig betydelse, tycker jag, i din bok. Och att det kändes så bestickande att handstilen liksom blev viktig för det där skrivandet, där kroppen är så viktig. Och då tänker jag att i din egen bok, eller det du nu har skrivit själv, så är återhållsam, tänker jag, alltså både det du skriver om Marie-Louise som en person, alltså hennes liv är återhållsamt på något sätt. Men du skriver också väldigt återhållsamt, alltså din stil är väldigt återhållsam, tycker jag. Och då tänker jag är ju inte litteraturvetare, så jag brukar inte ge mig in i stilistiska diskussioner här på scenen eller samtal, men är det här ett väldigt medvetet grepp för dig som författare, att du liksom formen verkligen gestaltar innehållet i boken? Eller är det här ditt sätt att skriva? Jag själv. Men det är roligt att det ser jag ju också, att det är återhållet. Jag tycker att jag, precis som Marie-Louise, bär en väldigt stark längtan efter något som inte är så återhållet. Alltså Marie-Louise, har vi sagt att hon är syster till Carl Fredrik Hill? Nej, inte än. Du kommer. Okej. För att hon är ju det, och hon ser hans blommande körsbärsträd, som ni kanske känner till, de här. Och hon längtar ju så otroligt efter den sortens hängivenhet, men hon törs ju inte riktigt det. Och jag kan tycka att jag skulle gärna skriva en mycket mer... det skulle jag kanske inte egentligen, för att det är klart att jag också har någon slags respekt för reflektionen och så. Men det finns en längtan också i mitt skrivande efter en ännu större hängivenhet, efter någonting... mindre återhållet. Sen är jag också rädd för det som liksom jag tycker blir ordbajs, så det är inte så att jag vill liksom använda massa ord bara för att fylla ut, eller jag tycker om att utgå från bilder när jag skriver, men jag vill gärna att de ska... hela romanen börjar ju med ett träd som en bild, en drömbild av ett träd som spränger sig ut ur ett berg, och det där, jag vill gärna utgå i sådana bilder, men det får gärna vara den kraften att det faktiskt lyckas spränga sig ut. Men alltså, jag menar något helt positivt här, för det är precis det, att det är som att texten håller nästan an, alltså precis som hennes liv, alltså det är ju en sorts kamp mellan det där att ge sig hän och att hålla tillbaka. Och för mig blev det så roligt, vi har inte träffats förut, för den som hastigast igår, då jag hörde dig prata, och då tänkte jag, det blev
när jag hade läst din text så var den för mig som Marie-Louise Hills handstil för dig, att jag hade gjort mig någon bild av dig. Och så såg jag dig och så är du den här livliga personen och sådär. Jag tänkte, åh, jag hade faktiskt, om jag nu, jag hade trott att du skulle vara annorlunda. Ja, därför att texten är sådär va. Så ja. Det blev lite roligt det där med hennes handstil känner jag och bara det kroppsliga och hur det liksom blir. Och det är också, och det är ju intressant. Jag har ju träffat en del författare, men man är ju någon, man skriver ju någon slags, man blir någon i sin text och som inte alltid, nej, visst, så är det. Jag är ju ett exempel, jag tänker på min faders hus som handlar så mycket om tystnaden. Jag är ju en otroligt verbal person, så här privat ska jag väl inte kalla det här, men ändå i såna här sociala sammanhang. Men ändå när jag skriver så finns det just det här återhållna och någon slags kamp för att det ska vara substans i det som blir sagt. Ska vi prata lite grann om vad det är för bok du har skrivit? Vi kan inte räkna med att alla här har läst. Så berätta lite, vad handlar det här om? Alltså, Marie-Louise som vi då sitter och pratar om här, hon heter så därför att hon heter, eller boken heter Marie-Louise därför att huvudpersonen heter Marie-Louise Hill. Och hon är en av fyra systrar till konstnären Carl Fredrik Hill, som jag tror att de flesta av er känner till, som var samtida med Strindberg, som är känd både för sitt måleri men också för den sjukdomskonst han gjorde sen han insjuknat i schizofreni han fick ett psykiskt sammanbrott vid 28 års ålder som så småningom utvecklade sig till schizofreni. Och han hade också fyra systrar och Marie-Louise är en av dessa systrar. Och jag visste inte så mycket om henne, utan mötte henne för första gången när jag var på en utställning på Nationalmuseum i Stockholm som gjorde en stor Hill-utställning. Och då stod det några rader så där i biografin bara om den här Marie-Louise. Och det stod att hon också målade i sin ungdom. Det stod att hon var den som övertalade pappan att skicka Carl till Konstakademin i Stockholm. För pappan var professor i matematik i Lund och inte alls särskilt intresserad av att något av hans barn skulle satsa på konst. Men hon var stark, skriver hon själv i något brev och övertalade pappan till detta. Hon ville själv också följa med men fick nej. Carl får åka men inte du, lär hon ha sagt. Och så blev hon kvar i Lund medan Carl då kom iväg först till Stockholm och sedan till Paris. Och det är lustigt det här att du börjar med handstilen för att ofta utgår jag när jag skriver från, alltså det är ju, för det där att en kvinna som inte får satsa på sin konstnärskarriär, det är ju drabbande för oss alla tror jag, eller för många av oss, och det var det för mig också, men jag tror inte det skulle sätta igång ett helt romanbygge. Det är så oerhört långsamt och svårt och tungt på många sätt att skriva en roman. För det var för mig ingen ny historia, den hade jag stött på förut, men sen var det just något med det faktum som jag läste mig till på den utställningen och den här ivigheten i de här breven, att jag kände att hon hade en sån stark livsvilja. Och sen på den utställningen, du ska få fråga mig saker också, men det var ett citat av Carl Fredrik Hill som drabbade mig så starkt. När hon skriver de här iviga breven som du pratade om med utropstecken och o och ack, och hon skriver att hon drömmer att hon målar ansikten på nätterna, hon drömmer att hon skulpterar. Hon blir alltså kvar där, men ändå tänkte jag då i min fantasi så blir han blir hennes hopp om att det finns en slags värld utanför det där hemmet i den lilla staden Lund. Och då skriver han till svar, när hon har skrivit ett av de här breven: det låter nästan som du ville bli bildhuggare. Gör aldrig. Låt du mig sörja för det hilska namnets odödlighet inom konstens område, så som pappa gjort inom vetenskapens. Och då, ja, det var något med hennes ensamhet i alla fall som drabbade mig så. Som jag tänker att, och sen så tänker jag då att han blev sen psykiskt sjuk. Och då blir man ju också oerhört övergiven när man är som nära in till någon med en stor psykisk sjukdom. Så att han överger henne flera gånger, tänker jag. Ja, och han... det är nästan ett svek där, tycker jag också. De står ju varann väldigt nära som barn, som du berättar fram det. Och det, just den syskonrelationen tycks ha haft... De har delat någonting här, kanske i sitt bildseende och så, va? Och sen överger han henne på något sätt. Aha, han överger henne ju dels genom att avfärda henne så, tänker jag. Och också visade det sig sen i hennes biografi, som jag ju också läst en del. Det finns det också brev där han sen
skriver till den här, som jag trodde, och jag tror att Marie-Louise också trodde, gemensamma fienden fadern som hon då har övervunnit, då skriver han till henne. Några, det har jag inte med i romanen tror jag, men att vi måste ta ur Marie-Louise de här tosserierna som är då hennes vilja att också hålla på med konst. Så att han har liksom pakter åt flera håll, så hon blir väldigt, och han väljer ju inte sin psykiska sjukdom, men det är också att bli väldigt övergiven, tänker jag då, när någon. Och hela boken igenom, hon har ju något slags känsla för hans bilder, att det är en gemensam berättelse. Att hon läser in någonting som har med deras barndom i målningarna. Hon ser så att hon och så blir hon så, hon bär en sån längtan sitt liv igenom, tror jag, att ha någon att dela den berättelsen med. Och han vänder sig bort. För jag var... Länge var jag lite kluven när jag läste det här, och när vi har kallat det här för I skuggan av geniet, och den liksom alltid när man har pratat om den här boken så tar man upp det där att det är Carl Fredrik Heels syster, och du gjorde det också, du var väldigt snabb och baksidetexten, hon är syster till. Och ett tag kände jag mig så, jag kände mig faktiskt lite störd av det, för då tänkte jag, nu gör vi ju det mot henne igen. Alltså igen framstår hon bara som någons syster, dotter, mor och så, va. Men då tänker jag, när du talar om det så hör man att det är något mer än den storyn. Alltså, det är som du säger, hur många kvinnor liv genom århundradena handlar inte om att stå i den skuggan, så att säga. Men det är något mer du är ute efter här som... Ja, det tycker jag det. Det är något, var något med den relationen jag ville undersöka. Och sen visst är det så. Det är ju alltid svårt. Det här att prata om böcker är ju en sak. Och då hugger man ofta tag i det konkreta. Och då är det så lätt att börja med detta. Men absolut. Jag har ju... Och samtidigt så är det ju så att hennes liv förhåller sig... Hon förhåller sig oerhört starkt till hans bilder. Och hon förhåller sig starkt till olika män, skulle jag vilja säga. Hon förhåller sig starkt till sin far. Men hon förhåller sig också starkt. Det är också en kärleksroman på vissa sätt det här. Alltså hon får ju inte åka till Stockholm då och studera. Hon får inte åka till Paris och studera först. Hon vill det. Hon är lika stursk där. Men sen när Carl får sitt psykiska sammanbrott, då blir hon skickad till Paris för att hämta hem sin bror. Och där träffar hon en man. Men om man... Om vi som fria kvinnor, så fria man kan bli, försöker vrida det här, liksom göra ett kaleidoskop, så kan man ju också säga att du använder Carl Fredrik Hill för att berätta någonting om henne. Ja, det kan man säga. Och då får hon kanske lite mera plats helt plötsligt. Det är möjligt, och sen är det ju också så, säger man vad man vill om hur han är med sin syster, men han är ju en otroligt stor konstnär. Jag har ju själv förhållit mig oerhört starkt till hans bilder och på den där utställningen på Nationalmuseum. Dels var det mötet med Marie-Louise, att hon överhuvudtaget fanns, men det var också något med mötet med hans bilder, att jag hela tiden identifierade mig med ett barndoms... Jag är ju själv från Lund, precis som släkten Hildo. Att jag så starkt såg det här, hans och mitt gemensamma barndomslandskap i de bilderna. Så att det är ju... Jag kan ju inte välja bort honom bara för att han är man, utan det är ju något att han, oavsett vad hon hade kunnat måla, om hon fått måla, så är det han som uttrycker något väldigt starkt som ju också bär boken, som har med det här att göra, det här med, alltså som handlar om kontrasten mellan de väldigt tunga vinterbilderna han gör från den skånska slätten, som är otroligt depressiva tycker jag. Och sen de här, nu pratar jag som att, men jag tror att många av er ändå, vissa av de här bilderna har man ju kanske ändå för sin inre syn, de här blommande, eller så har ni sett blommande körsbärsträd, men som han ju också gör och som är så otroligt fullödiga och som han ju målar. Och när jag säger det här nu så kan jag nästan vara Marie-Louise, för det här måste hon förhålla sig till boken igenom, att hon längtar efter den hängivenheten i de bilderna. Samtidigt vet hon att de målade hennes bror bara ett halvår innan han blev sjuk. Du kan vi prata om det. Läsa sidan 51 tror jag vi sa att det var. Absolut. Och där är, då har Marie-Louise kommit till Paris och hon står utanför hans ateljé, Carl Fredriks ateljé, för första gången och öppnar dörren och går in då. Och han sitter då på sinnessjukhus, men hon är där tillsammans med en man som heter Wilhelm, som vi ska återkomma till. Ja, men nu öppnar hon dörren till Carl Fredriks ateljé. Ja, och då läser jag precis slutet där, och sen är det dit du vill jag skulle läsa. Ja, jag tänkte faktiskt att du skulle läsa dit. Dit, ja, då gör jag det. Hon har alltså inte varit i ateljén tidigare, som du säger, utan, och den är lämnad i kaos.
Hon står på tröskel nu, ser sin brors hjälpligt städade kaos. De halvtömda tuberna, resterna av sönderrivna dukar och glassplitter, den instängda lukten. Och plötsligt kommer domkyrkoklockorna för henne. Hit förde de honom alltså. Och nu står hon här på tröskeln med uppdraget att föra honom hem. Och ändå, körsbärsträden. Det är ju denna förmiddag i Karls kallfuktiga ateljé som hon ser den för första gången. Skummet av vita blommor, mättnaden, blomhavet på en gång stilla och i rörelse. Finns denna lätthet? Kommer hon på sig själv att tänka, finns denna lätthet också utanför bilden? Ja, hon står där i Karls ateljé, den instängda lukten, hans kaos. Och kan i detta ögonblick också känna en lycka, något som liknar eufori över att hennes bror, trots allt som hänt och som hon ännu inte förstår vidden av, kunnat måla så. Måste han då inte också kunnat känna denna mättnad? Vill hon fråga Wilhelm. Måste han då inte också kunnat uppleva något annat än oron i vinterbilderna från Lund som står på den motsatta väggen? Men om oron vill hon inte gärna prata. Inte med Wilhelm. Hon tänker att han inte skulle förstå det där tungvåta som lägger sig överallt och som hon genast ser och känner igen i dessa vinterbilder. Klockan går. Förlåt mig. För det här är... Jag tycker det här är en central scen i din bok, så att säga. Och denna lättnad, kan den få finnas? Och så det tunga och så där. Och finns det inte en väldig... är det inte en del av Marie-Louise plåga att hon är lite rädd för att också känna denna lättnad? Alltså det här måste balansera. Om hon släpper loss, om hon liksom blir så hängiven, vad händer då? Går det som för Carl Fredrik ja, då? Alltså. Det vet vi ju inte, för hon gör ju aldrig det, och det är ju hennes livs stora sorg att hon inte gör det. Men hon ger sig ju aldrig riktigt tän, vare sig till konsten eller kärleken. Och vem kan svara på det? Men jag tror att Marie-Louise också är rädd för galenskapen. Alltså hon hör ju också röster när hon besökt Paris, Karlsson på sinnessjukhuset i Paris, så hör ju hon också röster och har någon slags lätt ångest som aldrig blir... Och som kanske aldrig skulle behöva bli en sinnessjukdom. Men hon på något sätt tvingas hela tiden, tror jag, att leva... jag tror att hon lite begränsar sig därför att hon är rädd för att också... Att sjukdomen är så skrämmande för henne, tror jag. Just det. Det som också händer i Paris är att hon kommer dit och där blir hon mottagen en av Karls vänner, Wilhelm. Och de är tillsammans under några veckor, det är ganska kort tid. Ja. Och han visar henne till rätta i Paris, de vandrar på Paris. Alltså han tar henne ut i detta liv som hon har längtat så efter. Och hon blir förälskad i honom. Och han är gift. Du skriver inte fram att han är förälskad i henne. Nej. Utan det är en ganska ensidig historia. Jag tänkte man kan, och till saken hör att hela hennes fortsatta liv lever denna bild av Wilhelm. Mm. Och när hon får reda på att han är död grips hon också av en sorts nästan förakt för sig själv. För hon ser att jag har hela mitt liv, så att säga, tittat på den där bilden. Mm. Och då tänker jag, man kan se det där som en neurotisk kvinna liksom, som klänger sig fast vid en fantasi om en passion en gång i tiden. Men man skulle ju också kunna se det som att det hon minns genom hela livet är några dagar i sitt liv då hon inte var instängd, utan då hon faktiskt var sedd som en människa, inte bara som en dotter eller så. Och då blir det plötsligt en ganska fantastisk historia och lite sorglig att hon ändå är så sträng mot sig själv liksom i den. Vet du själv om du ser du henne som den där neurotikan? Eller jag ser henne inte som en neurotiker, absolut inte. Det tycker jag inte hon är, men det är jättefint att höra dig prata, för att jag... Det är inte så att man har svar på livet för att man skriver böcker. Så jag vet inte, men jag...
Det är ju alltså boken börjar och slutar med hans dödsbud kan man säga, och sen rullas den här historien upp. Och det går ju att tycka att hon levt i en dröm, men den här drömmen har ju också skapat ganska mycket liv för henne. Sen kanske hon hade kunnat tänja den drömmen ännu mer och vågat gå. Men hon fick ju de här veckorna, och det finns ju också vad är ett liv, står det alldeles på slutet. Och så tänker hon på de där veckorna i Paris, att de har ju ändå funnits. De är en del av henne nu. Men jag tänker, och det får bli vår slutfråga, för jag ser att tiden är ute, men jag tänker också... När blir vi nöjda som människor? Mm. För det är ju också så att efter Paris kommer ändå ett långt liv, och hon träffar en make och hon får barn. Hon är ett småborgerligt liv, men man skulle också kunna tänka att det var ett gott liv. Men det speglas hela tiden mot denna fantasi om något som både var och kanske inte var. Och det finns också något sorgligt i det. Ja. Man blir liksom inte nöjd om man hela tiden... Nej. Men det kanske är, tänker jag då, för att inte vara för försonande, så tänker jag att det kanske också är något sorgligt. För det kanske är så, jag menar inte att just Wilhelm var hennes, men det kanske finns något med Marie-Louise i min roman, att hon är en kvinna som faktiskt inte får leva i sin fulla kapacitet. Och det tror jag, det finns många människor i världen som att det ändå finns, och att det faktiskt får lov att finnas något oförsonligt i det, att det inte... är gott nog ändå och så, utan att det finns en slags som sagt, det är så svårt att prata om livet i allmänhet, men att det finns en slags att det också får sluta i en sorg. Det var mycket som blev bra, men hade det slut, romanen slutar med ett citat av Carl Fredrik Hill där han ur hans versmanuskript hinner jag läsa de raderna bara. Han skriver, och det tänker hon då på när hon tänker igenom det här ett liv. Och 1000 riken ännu icke sedda, och 1000 skatter endast drömda, och 1000 brudar ännu aldrig bädda, och 1000 bägrar ännu aldrig tömda. Slutcitat. Hon är i det där rummet nu. Finns det ingen som kan dela det med henne? Finns det ingen hon kan dela det med? Höje å, båtarna som far in och ut genom de stora fönstren, in och ut genom hennes kropp. Bra, så tack ska du ha. Tack ska du ha, jättefint. Tack alla som lyssnade. Tack.